Under lördagen fick Keramiskt Center i Höganäs besök av keramikerna Bente Brösbull Hansen och Katarina Gustafsson. Mellan 12 och 15.00 kunde besökarna delta i en workshop för att lära sig mer om skapandet med keramik. I den högra delen av verkstaden jobbade Katrin med äggformade lampor. Ett arbete som kräver precision och ett par stadiga händer. Jag drejer dem som man drejer en djup vas eller en skål och sen drejer man ihop dem upp till så att de sluts upp till. Så de blir hela och sen får de halvtorka så kan man plocka fram sin lilla skalpell, hemmagjorda kniv och skära hål. Jag gör två små hål först och sen skär jag mellan de två hålen. Och sen kan jag peta in den biten för att den här är ju ägglampan som det ska bli, den är öppen under till så det ramlar bitarna ut sen. I den högra delen av rummet var Bente, Höganäs kommuns keramikstipendiat 2013, i full gång med att dreja en burk från grunden. Jag har gjort lite burkar och har färdiggjort dem idag här och visar hur jag gör det på drejskivan och efter det ska jag göra det på bordet ovalet. Jag drejer dem ju först och så som ett helt bit och så ska jag upp och få locket till att passa. Och så blir det brant ihop oss både i skrojbränningen, den första bränningen, och i glasurbränningen.